Det är allvar nu. I år har vi sett den ena klimatrelaterade katastrofen efter den andra. Extrem torka och vattenbrist i Spanien. Temperaturer över 50 grader på många håll i Mellanöstern, i Marokko, i Kina, i Thailand. Tiotals döda och många tusen evakuerade från bränder i Grekland. Över 100 döda i brand på Hawaii. Och nu senast skyfall i Libyen som raserat dammar så många tusen dödats. Ändå vet vi att det här bara är början. Bara en förvarning om vad som är på väg. Det vi räknar som extremt idag kan komma vart och vartannat år i framtiden. Och det som då är extremt blir ännu mycket värre än det vi sett hittills. Om inte vi får hejd på uppvärmningen av vår planet. Det absurda är att samtidigt som vi vet allt det här så ökar utsläppen av fossil koldioxid. 2022 var de fossila utsläppen i världen större än 2019. Då de var som störst innan pandemin. Och människan fortsätter hälla bensin på klimatbrasan. Och dessutom i allt snabbare takt. Och vad kan vi i lilla Sverige göra åt det här då? Jo, det finns framförallt två sätt för oss att påverka världen. Det ena är att förhandla fram internationella avtal med många länder. Det andra är att se till att vi själva lever upp till de avtal som vi har skrivit under och det vi har lovat i avtalen. Och ni vet, 2015 lyckades så gott som alla länder i världen enades om Parisavtalet. Det var ett viktigt framsteg och ett viktigt avtal och Sveriges regering bidrog aktivt till att det lyckades. Nu gäller det att leva upp till det avtalet. Fram till i fjol var Sverige också ett gott exempel för många andra länder. Riksdagen satte tuffa klimatmål och satte till en massa olika åtgärder som gjorde att Naturvårdsverket bedömde att målen skulle kunna nås. Det gav hopp om framtiden. Något som också gav hopp var när Biden vann presidentvalet i USA och tog USA tillbaka in i Parisavtalet. Men det senaste året har Sverige varit motsatsen till ett föredöme. Vi har fått en regering som tycker det är viktigare att göra bensinen billigare än att minska klimatutsläppen. Som bokstavligen håller, bokstavligt talat häller mer bensin på klimatbrasan. Politiken har lagts om så att vi inte längre kan nå de klimatmål som riksdagen har antagit. Och vi har en finansminister som säger, som rycker på axlarna åt det och säger, når vi dem inte så når vi dem inte. Och inom EU har regeringen motarbetat viktiga delar i EUs klimatpolitik. Och även i nästa års statsbudget, som de bara avslöjat delar av än, satsar de mycket mer på att öka klimatutsläppen än på att minska dem. Så vad kan vi göra? Vi som tar klimatkrisen på allvar. Vi måste förstås protestera mot den politik som förstör vår framtid. Och det gör vi tillsammans här på torget. Och vi gör det tillsammans med miljoner andra i den globala klimatrörelsen. Jag tror också att vi behöver ta fler diskussioner med våra vänner och bekanta om att det som förstör klimatet behöver bli dyrare. Även vi som bor på landet och är bilberoende behöver acceptera och stå upp för att bensin och diesel behöver bli dyrare. Samtidigt som vi kräver att politiken ser till att det finns bra alternativ som inte är alltför dyra. Och vi behöver få regeringspartierna att känna att om inte de börjar ta klimatkrisen på allvar och visa det i praktisk handling så kommer de förlora många väljare. Världen behöver goda exempel. Sverige skulle kunna vara ett sånt om vi bara hade en regering som ville. Hela EU skulle kunna bli ett gott exempel om tillräckligt många klimatmedvetna röstas in i EU-parlamentet nästa år. Och även om det är långt till nästa riksdagsval så kan vi sätta press på den regering vi har genom att fortsätta manifestera och protestera. Och det är också viktigt. Tack alla ni som är här. Tack för att ni lyssnat. Tack för att ni orkar fortsätta. Kampen går vidare.